Välkomna till en introduktionskurs i Scratch. Och idag tänkte jag prata om hur man kan göra egen grafik med hjälp av Scratch. Så låt oss sätta igång. Nu vid det här laget så är ni förmodligen vana med den här katten. Och hur gör man då om man vill göra ett eget objekt som finns inuti Scratch? Eller kanske ändra bakgrunden från vitt till någonting annat? Jo, det finns ett rad olika sätt man kan göra det på. För att ändra bakgrunden så finns knapparna här nere, där man dels har möjlighet att ladda upp en bakgrund från Scratchs bibliotek, rita en egen eller ladda upp en från datorn eller ta ett kort med webbkameran. Så vi kan till exempel gå till Scratchs bibliotek och välja en bild som redan finns där. Och då kommer vi in i den här tabben som heter Bakgrunder. Och här kan vi även se att det finns en vit bakgrund som är den som fanns från början. Om man vill plocka bort den så kan man trycka på det här krysset här uppe så att man får bara sin nya bakgrund. Det finns även möjligheten att rita en egen bakgrund och det gör man med den här pennan som ju då också finns här och här. Och det kan man göra till exempel så här. Och då får man då ritprogrammet som finns i Scratch. Så här kommer jag rita ett litet slott. Åh, vad fint. Så. Och det här går ju då även att göra med katten och andra objekt. Dels kan man lägga till nya objekt genom att trycka på de här knapparna. Den här knappen laddar in ett nytt objekt som kommer från Scratch-biblioteket. Den här är till för att rita en egen. Den här för att ladda upp för datorn och det här för att ta ett kort och lägga in den. Så om vi går in i biblioteket kan vi till exempel välja den här krabban. Och då har vi en kompis till vår katt här som är krabban. Och om man då vill lägga till en ny klädsel i en sprite som redan finns så kan man trycka på den och gå till klädslar. Och då kan vi se att det finns två bilder här på krabban. Och om vi då skulle till exempel vilja rita en ny bild själv kan vi trycka på penseln här uppe. Och sedan rita en fin krabbebild. Perfekt. Så på det här sättet kan man alltså göra egen grafik till Scratch.